Skål Borlänge! Skål! Idag är det lördag och vi ska till Avesta på kalas hos min systers barn Charlie. De har hyrt en gymnastiksal, så vi ska dit och barnen får roa sig. Sen på kvällen så ska jag, ja, för första gången på, jag kommer inte ihåg, jag ska gå ut på hela huset här i Borlänge. Jag har inte varit ut på flera, jag vet inte om det var några år eller. Jag kommer inte ihåg när jag var ut. Sist jag kommer ihåg kanske att jag var borta och drack. Då var jag inte ut, och var jag på en Halloweenfest. Det är väl 2 år sedan tror jag. Men jag ska i alla fall ut och skaka mina lurviga. Och jag har någon... Jag är 45 år, inte ska jag få finnar nu. Det ska ju sluta när man blir gammal. Ja, ja. Tur så kan man sminka över det mesta, men alltså den här har varit gigantisk. Det här har jag haft nu i snart 2 veckor, den försvinner inte. Ja, mitt hår ser lite, skulle behövt färga om, men kanske i veckan. Ja, så vi ska åka mot Avesta om en stund. Jag har målat en present åt Charlie. Just nu tittar han mycket på Sonic. Så jag har målat Sonic där, och så har vi Knuckles här. Så jag målar den till han, och sen ska han få Knuckles också, en liten docka. Och sen har Bader köpt lite nära stressgrejer, någon sån här med klämmer och slime. Så jag hoppas att det blir bra, räcker. Vi fortsätter dagen, jag ska sminka lite grann. Så, jag går och sminkar mig, så återkommer vi sen. Jag tänkte att jag skulle sätta i de här nu. Jag köpte ju lösa ögonfransar från Shane. Jag har redan gjort med den andra jag hade. Men det här limmet som jag har, det börjar bli så dåligt. Så jag öppnar den andra nu. Och se om det är något bättre lim där. Jag ska se. Det är sån här seal och bond. Se. Ja, de här stora, de vill jag nog inte ha, men vi tar här emellan någonstans. Det är inte lätt här att sätta på såna här. Nej. Jag har en liten spegel här som jag ska... Så här
här ser de ut. Jag satte på några silo och det var jättekladdigt, den här i den andra. Hoppas inte mina ögon blir förstörda. Jävla skit. Skit från Kina. Torka av lite. Ut det där snigelslemmet. Men ja, de här var ju mera naturliga. De här fransarna. De här är ju mera tjocka. De här var mera tunna. Jag tog de tunna. Tunna idag. Annars så. Ser väl ganska bra ut ändå. Hoppas det håller hela dagen. Jag slipper ju om det ikväll. Det orkar inte. Det var en massa svordomar här som barnen har fått hört. För jag sa det. Det bara ramlar ner och klistret klistrar inte. Vid garden. Men nu sitter de där. Hoppas det. Vart är han någonstans? Ska sitta på då eller? Nej. Ja. Och andra barn. Men... Katja dukar upp. Är du glad nu? Nej, det är jag som har tejpat. Men så mycket tejp är inte så att jag bara... Aha, det var där. Ja, det var en studsmatta. Herregud. Så kan du sitta och hålla i handtaget där och stå såhär. Nu är färdigt. Mm-hmm.
Var det Annas födelsedag? Va? Men jag ska också leka. Okej, vad ska du laga? Pannkaka. Han har för mycket grejer. Ja, men det ska ju vara i lådan. Ja, vill du ha den? Ska du göra pannkaka? Jag tror den passar med ja, broccoli, ja. En till broccoli. Ingen som passar. Nej. Får jag kaffe till mamma sen då? Mamma ska kaffe. Oj, det lyser också. Ja, Det är mycket mat. Vad sa du? Korv. Det var en kanelbulle. Nu har jag ingenting kvar heller så. Come on.
ska sminka oss. Halloween-smink. Det var Halloween igår, idag 1 november. Och sen ska vi gå på någon läskig Halloween-grej på min skola. Så det ska bli väldigt roligt. Och jag... Vi ska sminka oss nu. Nu väntar jag på mamma som kan hämta penslar. Och här kommer hon. Så nu ska vi börja sminka oss. Nu ska vi gå på horror walk på trummetrav. Se hur rädda vi blir. Ja. Börjar vi på en gång? Kanske barnen sen så länge. Sätta den i fickan då? Jag har ingen ficka. Nej, okej. Okay. Ska gå först då? Där är den. Åh, fy! Var ska vi? Där. Vart ska vi gå? Vad ser du? Jag visste det. Ja.
välja. Vad fick du? Jätte läskigt. I alla fall det sista. Ja. Jag går oss på det sista. Jag vet inte hur bra det varit filmat, men nej. Men ja. Det är kul. Kul att gå på sånt här. Men det var väldigt läskigt. Men det var inte så långt som jag trodde. Jag trodde att det skulle vara så här, mer att aldrig slut. Men det var ganska kort. Men det var lite, det var inte så läskigt på slutet. Han bara, här är utgången. Ja. Ja. Så, då åker vi hem. Och så vill jag tacka för att ni har tittat på den här videon. Så, singeling!